går ett staty som är 2000 år gammal. Och här har vi... Men, nej, en sån där står ju hemma på min grannes tomt. Nej, nej, det måste vara fel. Våra sandstränder i alla fall, de är riktigt speciella för den här ön. Och, ja, du vet, den vita sanden, den har bildats på grund av vatten som har blivit is. Och sen... Is? Vad har man? Det blir kallt på nätterna. Ja, det blir i alla fall till is. Sen smälter det upp lite vatten igen och då, liksom, då blir det vitt på sanden. Och, ja, är, det inte, väldigt... är det inte att det är mot berget som vattnet kommer in och så blir det sand av det och sen... Nej, kanske det beror på, inte här. Det är väldigt fina stränder här. Ja, här har vi i alla fall vår... Långa. Vår egna... Väldigt grått. Mamma! Mamma, är det verkligen du? Ja, gubben, det är klart att det är jag. Lyssnar på vad han säger. Men tåget, flygkraschen, har du fortfarande inte märkt att den var borta? Borta? Vad pratar du om? Vi är borta tillsammans på semester. Efter allt jag gått igenom. Nu förstår jag ingenting. Ja, ja. Huvudsakligen är det samma fel. Oj, Mårten, vilken bamsekram! Du brukar aldrig vara så mysig. Men du, jag tror vi har hamnat efter gruppen, mamma. Det är bäst att vi skyndar oss. Ja, här vill man inte bli kvar helt ensam. Nej. Men då sen måste vi skynda oss och packa. Vi ska ju åka med flyget här imorgon. Flyget? Ja, just det. Jag tänkte att vi kanske skulle åka bilen, eller båt. Från Bahama? Det är klart vi ska flyga, vi har bokat biljetter. Kom nu. Men mamma! Damernas symptom till julet.